God morgon allihopa, hoppas det är jättebra med er, med mig är det toppen. Idag är det dags för en vlogg. Som ni ser så är jag i Norberg. Och det är lördag någonting och idag så ska vi, först ska vi nu käka frukost. Sen så ska vi åka och lämna ett armband. Sen så ska vi tatuera oss. Sen så ska vi på släkt kalas och sen vet jag inte vad vi ska göra. Och vi ska i alla fall börja med att käka frukost. God morgon, älskling. Och Mattias ska göra sina välberömda pancakes, proteinpannkakor. Och så tänkte jag, medan han gör dem ska jag redigera klart en video. Du vet att 11 är mitt lyckanummer. Mm, du får inte in det. Jo. Det ska vi inte kolla. Man får att du är jävligt vacker. Alltså. Tänk att du är min. Tack inte! Nu är frukosten klar! Voila! Så kolla hur gott det ser ut. Alltså, yummy, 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 yummy. Så nu ska vi käka upp frukosten och sen så ska vi börja fixa oss. Så vi syns när vi börjar fixa oss. Det blev ett litet avbrut, eller som man avbrut. Ja, men det blev ett litet avbrut för att vi hade lite bråttom med att försöka fixa oss och göra klart oss. Men nu är vi på väg. Vi har stannat och tankat lite och nu börjar vi rulla mot Fagersta där vi ska lämna in ett armband och sen så ska vi fortsätta till Falun. Så är det. Jag har så jävla dålig koll här. Men det är i alla fall planerna, så att nu är vi på gång. Nu är vi i bilen. Mattias måste hålla koll på vägen för han är en extremt ansvarstagande människa som ska kolla på vägen. Är det så? Nej, ansvarsfull. Men, ansvarsfull, det är så det ska vara. Så här ansvarsfull är han, för han kör inte alls som bil. Det här tar vi inte med. Nej, klipp bort det där, klipp bort det här. Nej, okej, men nu är vi i alla fall snart i Falun. Är det Faluns kommun, tror jag. Okay. Som ni vet så ska ju jag och Mattias snart, och då menar jag snart, då menar jag liksom om. Så hur lång tid det går, ska jag inte kolla. Jag kan kolla på din telefon. Det är en och en klockan. Halv vecka. Ja, klockan. Det är 23 idag. Ja, det är en och en halv vecka ungefär. Okay. Så om en och en halv vecka så åker jag och Mattias på vår helt första resa. Jag är så jävla taggad. Jag också, ska bli så skönt med värmen. Jo, det är nämligen så att vi ska åka till, om ni inte har sett Mattias Instagram förut, så är det nämligen så att vi ska åka till Gran Canaria. Så att vi ska i alla fall till Gran Canaria nu om en och en halv vecka. 12 dagar ska vi vara där, det ska bli helt underbart. Så att åka själv, jag tror tiden efter det kommer fan gå undan ganska väl. För att först ska vi till Grankan, kommer hem. Gran. Sen så är det ju typ så här påsk och så. Ja. Sen så börjar det bli maj, jag börjar flytta upp. Sen drar jag utbildning med till PT och sen när jag kommer hem därifrån då tänker vi bli att jag bor i Stockholm. Mm. Eller? Det är ju sjukt. Det är händelserikt. Det är det verkligen. Jag tycker att det här ska bli så kul. Jag är så taggad och självklart ska vi ju vlogga när vi är i Gran Canaria. Så vi kommer få se. Finns det något speciellt kul man kan göra som man vill se? Det finns ett ascoolt zoo där de har så papegoj eller typ så fågelshower. Uh-huh. Det måste vi göra. Alltså det är asmäktigt. Okay. Så det måste vi göra. Och så har de delfinshow. Det är ganska hemskt dock, tycker jag. Tycker du? Jag vet inte. Jag tycker att det känns,
kollade på någon dokumentär förut om vattendjur. Och jag tycker jag har också sett det. Ja, det är fan häst där alltså. Jag vet inte. Okej, då skiter vi, i delfinsjön. Men fågelsjön, den måste vi se. Och där är det faktiskt så att fåglarna får flyga fritt. Ja, det är så. Så det är inte så att de blir tvingade. Alltså så här att, alltså fågelsjön är inte så som man brukar tro. Att det är liksom att de sitter och fågel ska göra volter eller alltså så här. Fågel gör men, eller för det finns ju sjöer där det är så här papegoja som typ ska. Som gör en volt. Nej men typ ska cykla på en liten cykel eller så här. Ja. Nej. Jo, så där har jag sett. En papegoja som cyklar på en cykel. Ja. Det är ju skitfel. Jag vet, Men det här är ingen sån sjö, utan det här är liksom att de får vara fria i naturen och flyga fint ihop typ. Okej. Det är en fin sjö och det är alltså, och det är det jag tycker är så himla fint, är att de får flyga fritt. Så hade de velat sticka så hade de ju kunnat flyga iväg. Ja, det är så. Ja. Vi får se. Det är verkligen så. Nej, men så det måste vi se. Sen har de ju krokodiler och sånt som man får hålla i. Ja, såna små. Ja. Okej. Okay. Det måste vi också. Ja, det kan. Ja, det måste vi göra. Det är coolt. Jag vill ha en fet orm alltså. Jag vet inte varför. Okej, det vill inte jag göra. Det lät inte så kul. Så som ni vet, så till Alla Hjärtans dag present så köpte jag till Alla Hjärtans dag present så köpte jag ett armband till Mattias där det står reckless på, och sen under armbandet så står det din för alltid. Det vill jag jättegärna ha på mig liksom, typ. Jag skulle säga, jag har ju fått ett armband av Mattias. Det är lite roligt för att han köpte ett armband till mig också på Alla Hjärtans dag. Och jag ska filma det så får ni se. Här, så här ser armbandet ut. Och sen här bak så hänger det ett M. Så, och jag älskar ju det här armbandet. Jag tycker det är fruktansvärt snyggt. Och då kände vi att det är skitkul om Mattias har på sig sitt också. Så därför så ska vi såklart fixa det nu. Ja. Ja, äntligen. Så det är klart. Och sen så ska vi tatuera oss. Det blir spännande. Så till Lighthouse i Borlänge faktiskt. Mm. Så smeds idag och gästar. Ja. Och det är kul för jag gillar verkligen Lighthouse. Det finns en kille som heter Chris som jobbar där. Mm. Som jag är god vän med. Så det ska bli riktigt kul. Jag har inte träffat honom på hur länge som helst. Så han vill jättegärna träffa dig också. Så det blir super kul. Det ska bli jävligt kul. Så nu kör vi mot Falun! Det ska bra. Vi ska in dit. Det blir snabbt gjort för vi ska snart till Borlänge som ligger typ 20 minuter ifrån, och ska vi gadda oss helt enkelt. Så vi kör igår. Vilket jävla väder det är. Helt jävla underbart. Oh my. Okej, nu går vi in och fixar det. Nu har vi precis lämnat armbandet. Det skulle ta typ en vecka. Vi trodde väl kanske första att det skulle gå dit. Att vi skulle kunna få det på en gång. Men så att vi får väl tillbaka armbandet om typ en vecka. Jag får försöka prioritera och åka och hämta det någon dag. Ja. Får jag lov att göra så. Alltså, för jag vill ju ha det. Ja. Men nu är det i alla fall skönt att vi har det gjort. Så nu ska vi åka till Lighthouse. Lighthouse Tattoo i Borlänge. Woho! Är du taggad? Spännande. Ja, faktiskt. Jag är skittaggad. Dags för en new tattoo! Ja, som ni har fattat nu så är vi framme. Nu är vi inne i tatueringsstudion. Och ja, som ni såg så ska det vara på Lighthouse. Här har vi de som jobbar här om ni vill söka. Om ni vill tatuera så är det här. Och där finns Instagramen om ni är sugna. Så Mattias börjar, han ska göra en tatuering där det står Angel och sen så står det Devil. Så det ska ju bli jäkligt coolt. För Devil ska vara i rött och Angel ska vara i svart. Så det ska bli väldigt spännande. Och sen efter det så har jag och Mattias bestämt att vi ska göra en liten tatuering som vi ska ha tillsammans då. Vilket ska bli väldigt spännande. Eller hur, älskling? Ja, det ska jag. Jag har aldrig tänkt tanken förut. Men det är lite fel nu då. Mm.
Så ja, det blir väl lite som en typ partatuering, vilket ska bli väldigt kul och spännande. Ja, det skriver den också. Nu ska Mattias börja, så han är på plats. Hur känns det? Jag är fett nervös alltså. Ja, för du har ju inte alls hela kroppen. Nej, alltså det är, ja, jag vet inte, det är samma sak varje gång. Jag har nästan hållit på att svimma. Sitter och laddar upp nu. Käkar massa godis, alltså ja, det är, ja, inte att leka med. Kommer göra ont mitt på åden. Ja, vad tror du av det? Alltså. Jag tror att det kommer suga. Ja, tack. Oh, bra pepp. Det där får du fan klippa med i video alltså. Gör det ont? Okej, det vi ska göra nu är att vi då ska göra våran så kallade partatering. Ja, Mattias ska ju då vara kungen. Och jag är ju självklart drottningen då. Alltså det blir jobbigt så att nu kommer jag göra den här. Så kommer hon banga. Jag sitter där. Men hur känns det ändå att vara kungen? Det är klart det känns bra. Alltså att jag har varit din kung känns ju ännu bättre. Åh, cute. Det känns som hela munnen kommer ut. Alltså jag har aldrig... Jag har faktiskt haft... Jag har varit samma som folk som har sagt så här, men vi ska göra en partnering. Jag bara, nej fan eller. Men ja, det här blir ett löfte på ett sätt istället för att sätta en ring det första man gör kanske. Så att det här är också ett löfte på något sätt. Men sen hoppas ju jag så självklart att jag får en ring också då. Pik. Den ska vara dyrt så inte heller. Den största stenen jag har sett. Nej, men det hade ju varit lite fint faktiskt om man säger så. Nu är det där. Hur känns det? Det känns sjukt bra. Gör det? Ja, det känner jag också. Ja. Du är jättefin älskling. Det är nu man bara prank. Jag kunde nästan vänta. Your own king. Ja. Nej, självklart inte. Jag ska ju också göra. Så du ska åka dit för den här också. Är du nervös? Inte det minsta. Ja, du börjar få lite mer bläck alltså. Det är... Ja, du börjar fan bli det. Interesting, yeah. Hoppas inte pappa ser det här. Förlåt, Micke. Ja. Let's go. Nu är du märkt, baby. Hur känns det? Jättebra. Ja, det. Den är för liten för att slå på så att jag tänker inte göra det. Faktiskt, men du har ju två till. Eller skitfin, baby. Den är jättefin. Kom hit. Vad är det dags för nu då? Jag ska ut för ögon. Okej. Okay. Jag har ju inte eyes on my back, utan jag har eyes on my arms. Hur känns det då, gumman? Ja. Det är inte ont? Är du benhård alltså? Det är inte varmt. Då är det varje dag. Är den klar? Då kopplar jag er samman. Invigd och klar! Nicky, hur känns det? Nej, jag får lite. Är du nöjd? Gör du ont? Är du nöjd? Andreas, bra jobb! Tack god! Nu är vi klara. Nu är vi klara med det som vi egentligen kom hit för att göra. Det här var ju prio egentligen. Vill ni se? Okej. Där har vi det. Jag är så nöjd. Ja. Han är min king och jag är hans queen. Jag ska tacka Adde så jävla mycket. Jag är så grym. Ja. Alltid, liksom. Tack så mycket, Adde. Varsågod. Du är grym. Smör. Ja, som det verkar nu så ska vi även få en tröja specialdesignad av dig. Alltså hur coola. De är så jävla coola, så nu ska vi få en mål. Jajamän, jag är så tacksam. Ja, jag med, alltså de är skitcoola. Ja, kul att ni gillar dem. Mm. Tack så fan. De finns även här på Lighthouse alltså. Det gör de.
Det gör de. Så om ni vill ha dem så är det bara att komma hit och köpa. Komma förbi och köpa. Uff. Nu är vi hemma igen. Oj, sorry. Vad gör du? Nej, men och kameran höll på att dö av batterier. Så den håller på att dö. Ja, så vi hann inte filma så mycket mer än det vi gjorde på tatueringsstudion. Men jag hoppas att det funkade ändå för er. Jag är sjuk nu med dagen i alla fall. Det var skitmysigt. Jag med. Så kommer vi precis hem så det blir lite film. Lite lördagsmys. Ja, så vi tackar för oss för denna vlogg. Och så syns vi i nästa. Ha det bäst! Puss och kram!